Hej, mitt namn är Jasmin. Jag är 23 år gammal och pluggar just nu min första termin på masterprogrammet i nationalekonomi vid Stockholms universitet. Jag har tidigare pluggat politikskandidatprogram vid SU och har haft huvudområde i just nationalekonomi. Så därför blev det ganska naturligt för mig att också läsa master inom samma område. Under mina tidigare studier på SU så har jag bland annat varit iväg på praktik på utrikesdepartementet och hunnit med en termin av utbytesstudier. Och därför kände jag mig också ganska bekväm med Stockholms universitet. Jag visste att förutsättningarna för utbytesstudier var bra och att det var meriterande att komma från ett universitet som SU när jag sökte praktik. Att läsa masterprogrammet i nationalekonomi ser jag väldigt mycket fram emot. Jag är som sagt på min första termin, men under termin 2 får man bland annat välja 3 valfria kurser och detsamma gäller även under termin 3. På min fritid håller jag på med en hel del olika aktiviteter. Jag engagerar mig bland annat i olika föreningar och organisationer och har tidigare haft ett engagemang i Stockholms universitets studentkår. Jag tycker också det är väldigt viktigt att röra på sig, speciellt om man pluggar så mycket. Så därför gillar jag att träna och gymma på kvällarna. Som student på Stockholms universitet så får du också möjlighet att gymma på vårt gym på campus och där du som student får förmånliga priser. Du kan få mer info om det på Stockholms universitets studentkårs hemsida sus.su.se. Så har du några frågor kring masterprogrammet i nationalekonomi eller om någonting annat jag gjort under min studietid? Ställ då frågan så ska jag göra mitt bästa för att besvara den. Och stort lycka till med dina studier!